label, brought it straight from the dirt. Välkommen till burken, det är bara att kolla här baksidan så ligger en massa burkar. Jesus, Lin. Förra veckan var första gången jag körde med stavar. Och jag bara, alltså det är som julafton, det är som födelsedag. Och sen var det fettisen också. Vi ska testa att åka med stavar och sen se hur mycket jag tål. Vet du vad jag tänkte igår? Jag tänkte så här bara, ska du göra ett VO2 max? jag bara, fan. Var inte hon skadad? Gud vad kul om. Ja, men gud vad sjukt om jag skulle köra det. Det skulle vara så här. Nej, men alltså eller, det OS. Nu var det ju många som så här, ja men de kollapsade. För att alltså, de blev för trötta och bara föll igen och så. Alltså men om de skulle haft en kamera. När varje atlet kör ett VO2, där kollapsar folk. Vad var det för ställe det här nu då? Det här är MVC. MVC? Det är typ... Men helvete! Nu är Johan tagit. Ja, han har ju tagit... Ser han har tagit en av sina... Hej, har du märkt att du har tagit en pex av mig och en av dig? Hej. Ja, hej. Jag tror att vi firar en födelsedag igår och inte imorgon. Vad vi ska göra? Ja. Vi ska kolla hur bra jag är på att använda min axel. Men hur går testet till? Nej, men vi ska inte testa så mycket. Vi ska åka lite och sen ska vi se om jag klarar av att hålla axeln i position och inte kollapsa med den. Ja, exakt. Vi kollar när jag åker. Ja. Egentligen bara jobba ut uthållighet på det här sättet med kontroll. För om jag skulle åka ute, då skulle jag ju kunna, vi skulle kunna vara ute och åka, men då kommer jag inte åka bra. Och då kommer det bara bli att jag nöter på axeln istället. Och så stärker upp den. Ah. Hör, du känns väldigt hemma här, måste jag säga. Jag har börjat gjort mina beskärda gånger här inne. Du vet att typ 3 dagar innan jag opererade så gjorde vi ett test här inne. För att se om jag kunde åka skidor eller inte. Det kunde jag inte. Så då fick jag åka in och opereras. Men hur trött blir du då? Eller hur tungt passar det här då? Inte så tungt. Alltså det blir jättelätt. Jag kommer ju åka runt på A1 puls liksom. Alltså jag ligger på kanske runt 120. Hej! Hej! Alltså vi kommer ju köra en hastighet som jag skulle kunna åka i 3-4-5 timmar. Ja. Utan att bli förstörd. Men det som är, det här passet är ju bara för axeln. Vad göra utan ungefär nej, samma som ungefär sist samma. Ja. Jag tål nu att köra fem bryta, sen tål jag att köra 30 minuter stavgång i sträck. Så vi kör det sen. Ja, men vi kanske börjar fem bryta. Vi igen och så får vi se hur vi ligger. Ja, exakt. Jag tycker också det. Är du med? Ja. Varsågod. Tack. Ja, men jag tror att det är lite samma grej som jag haft problemet med att släppa upp axeln. Ja. Att jag släpper upp den, istället gör jag ju så här lite. Ja. Det är lite samma när jag drar fram den så, istället för att det är pendeln. Men då kör vi lite skit då. Fasen vad bra, 10 minuter längre än förra gången. Båten. Hej. Tjena. Vi är klar. Hur gick det där då? Double thumbs up. Vi körde ju en timme längre. 10 minuter längre än senast. Mm-hmm. Det är ändå bra. Det är ganska små minuter. Ja, jag har en timme på min klocka liksom. Det är inte mycket, men det är bra mycket mer än för 2 veckor sedan. För då var det 0. Vad peppigt alltså. Det är kul. Alltså coacherna är king. Ja, Ola är ju min coach då. Ja. Och sen har jag ju bytet och som jag snackade som min fysio där inne som är andra, han blir också coach. Ja, så det är de två vi jobbar mycket ihop. Ah. Vet du vad det är för dag idag? Nej, berätta. Vet du inte? Eller jo, tisdag. Ja, men alltså vet du, jag frågade Johan exakt samma sak i morse, bara, vet du vad det är för dag? Han bara, jo, tisdag. Jag bara, nej, vet du vad det är för dag idag? Första var det fest, jag såg sig i mars.
första torsdagen i mars var det förra. Uh-huh. Skulle man äta marsipantårta. Men idag är det 8 mars. Vad är det? Internationella kvinnodagen. Boom! Det är det fan! Just det! Jo, det snackade vi om igår. Jag vet. Vet du, Sofie skickade till mig Odelberg. Ja. Den här bilden, bicepsbilden. Nice. Jag bara, alltså jag har tänkt på den här bilden. Ska vi inte lägga upp den idag? Nice. Internationella. Så jag bara, oh yeah. Gör det. Sånt. Men ska vi käka? Vet du, om jag åker duschar så kommer jag tillbaka. Så käkar vi någon lunch så kan vi spåna lite. Prata. Det kan vi göra, absolut. Vad säger du om det? Det låter tipptopp. Men i morse var vi på bandet med Ola. Och han har skickat filerna till mig. Så jag tänkte att jag skulle bara kolla på dem. Så kan vi jämföra mot förra gången vad som var bäst. Ja. Okej, så Linn förklarade precis vad man vill se och vad man inte vill se. Ja, alltså du frågade mig idag liksom, för att jag säger att Ola är så bra på att förklara. Och vi har ju ändå gjort en del checkar under tiden när jag var både innan jag opererades och var skadad och nu efteråt. Och då kan man ju se så här, när vi provade staka, det här var liksom 4 dagar kanske innan jag opererades. Och vi såg bara, nej men jag tål inte den belastning jag ska tåla. Så då är du sned? Jag är jättesned. Alltså jag ska ju, den här, man ska ju kunna dra en pil där och där. Och det har jag verkligen inte här, man kan ju se på trycket på knän också att jag ligger på den där höften här. Men jag ligger inte här någonting. Och det är för att jag skyddar min skadade axel. Så det är mycket sånt där vi kollar på nu när jag är hel. Att jag inte ska komma i de här lägena. Så att jag jobbar ju i princip bara med högersidan. Och förflytta trycket med att jag lutar mig mer åt den här. Och nu är det ju viktigt att jag inte gör samma sak även fast jag är hel. Vad skulle hända om du fortsatte så här, om du inte korrigerade? Alltså det skulle gå oerhört sakta. Det är som att du ska typ, alltså du har en riktigt redig bil. Men du har fattas ett däck. När du kör. Alltså exakt så är det ju, du ska ju ha 4 däck. Jag skickar över de här till skrivbordet så vi kan få det. Men okej, okay, men den här dagen då? Är det så här du lever nu? Så här jag lever? Nej men alltså, mycket är ju fokus på min axel. Alltså att den ska bli starkare och tåla mer så att jag kan åka liksom full on skidor. Mm. Och sen annars har jag ju alltså sådana dagar där jag bara tränar vrål hårt. Vrål liksom. Hårt, just det. Mm. Men så typ, tar när körde du bandet? Ja, typ vi var där 9, 10, 11. 9, 10, 11. När springer du då? För då skulle du springa eftermiddag. Ja, det blir eftermiddag. Det blir väl 3 då. 4. Ska du hänga med och springa? Eller har du viktigare saker för dig? Visst är den där fina sonen du har sett i hela? Ja. Hon är ganska vacker. Du är ganska vacker, inte? Du är ganska snygg. Oj. Ja. Mm. Du, jag ska ut och springa nu. Vi ses. Hej då. Hej då Silda. Hej då Silda. Men 2 timmar löp. 2 timmar löp. Alltså, vi springer inte så fort. Vi springer kanske 6 minuters tempo nu med. Jaha, så det är lite. Det är bara lugnt. Lite lull. Det är bara en lullhäng. Här, vi ska höger. En trevlig. Trevlig lätt träningsdag. Gud, mysigt. Alltså jag tycker att löpning är typ det trevligaste träningspasset. 3 timmar löp är nog en favorit ändå. Linn, kör hårt. See ya. Bye.